Hej och välkomna till Sundhult. Jag hoppas att du har sett vår film om det här off-grid-systemet, 12-voltsystemet som pumpade vatten ur en bäck upp ut i hagarna till våra djur. Nu är det en sak. Vi har två problem som vi behöver fixa till. Ja, för någon film sedan så berättade vi om det kompletta systemet. Hur vi gör när vi pumpar vatten ur en bäck eller exempelvis en brunn. Och så tar det ut till våra hagar så att vi får mobilt vatten till våra djur som går runt i de här små follorna. Vi har fått frågan om varför vi inte använder en väderhuspump. Eller ram pump som det heter på engelska, som är vanligt bland annat off-grid i Australien och så. Och den bygger ju på att det finns ett flöde med vatten som bygger upp ett tryck i ett hus och som sedan då pumpar vatten. Så det krävs att det finns ett visst flöde genom den här pumpen för att den ska fungera. Jag tror det är 25-30% eller om det till och med är lägre utav det vattnet som strömmar igenom som man kan pumpa iväg då. Och det måste vara en viss fallhöjd för att man ska kunna bygga upp det här trycket för att pumpa vidare. Men annars är det ju en fantastisk manik, den här väderhuspumpen eller ram pump, eftersom den inte behöver någon annan energi än vattnets rörelseenergi och fallhöjdsenergi där, lägesenergin, för att pumpa vatten. Och du kan pumpa vatten högt och långt med en sån här väderhuspump. Så vet du inte vad det är, så ta och gör en liten sökning på YouTube på väderhuspump eller ram pump, RAM pump på engelska. För att se, det finns många hur du bygger ihop med vanliga rördelar och till och med en PET-flaska då för att ha en behållare som du bygger upp tryck i. Men för vår del så har vi vill ha det mobilt så vi ska lätt kunna flytta. Och visst, vi skulle kunna göra en väderhuspump, men då hade vi nog fått bygga mer statiska grejer för att bygga upp det här vattenflödet och fallhöjden på ett bättre sätt. Men för att vi ska kunna flytta vattnet runt och liksom pumpa på olika ställen, olika bäckar, pumpa ur en sjö där vattnet är stillastående eller ur en gammal grävbrunn, så måste vi ha en pump som vi kan pumpa vatten ur, stilla vatten också. Och då valde vi ju en sån här 12-voltspump istället. I och för sig med begränsad sughöjd, någonstans 1,5 meter, 1,8 meter, suger den här då pumpen upp vatten. Dock hade vi problem när vi skulle sätta igång pumpen, att den tappade, liksom slutade att fungera. Och där har vi det första problemet som vi fick åtgärda, som vi har åtgärdat nu. Och det var att det här filtret här, det fanns luft i det filtret, vilket gjorde att det begränsade flödet, som gjorde att vi tappade tryck och så att vi fick inte den funktionen vi ville. Efter att vi såg till att hela filtret då, hela den här behållaren var full med vatten, så lyckades vi att få det att fungera som det ska. Och nu fungerar pumpen väldigt bra. Det andra problemet vi hade med vårt system, eller det är inte det andra problemet för det systemet, utan det är egentligen karet vi använder. För det är så krävande av att marken ska ligga i våg. Då är vi här vid karet som vi kopplar in med vattenslangen här borta i den änden.
Och som du ser här på vattenspegeln, precis här att det rinner över. Den flottören som är här inne är inte riktigt bra, för den stänger så sent. Flottören ligger så högt upp i den här delen. Man kan se här på baksidan av den här att den har en del som är upp här, så det betyder att flottören ligger så högt upp så att vattnet gärna rinner över. Det karet vi använt, det har alltså en flottör. Och en flottör kan ju se ut på det här sättet. Eller det, så här ser flottören ut som sitter i det karet. Och här har man en liten justerskruv som man kan justera när den ska stoppa. Det hela bygger på att den här behållaren som är här ute som sitter fast här. Den är luft. Så när vattenytan stiger så lyfter den en hävarm här. Och den hävarmen kommer då sedan in. Här sitter en gummipackning som tätar mot det utloppet som är här då. För att komma ifrån problemet, det här med att det här karet att det rinner över lite grann, så tänkte jag att vi skulle bygga en helt egen, ett eget kar med en annan flottör och så. Och då åkte jag ner till den lokala lantmannabutiken och skaffade grejer. Vi har skaffat ett kar som är rektangulärt. Och att vi har valt ett rektangulärt kar, det beror lite på att vi tänker att man kan ha den vid en folla och låta stängslet dela av den på mitten. Och därför så vill vi ha då flottören i mitten här på en av sidorna där. Vi har haft runda baljer, lite mindre baljer som har fungerat bra, och då har vi kört en billig variant av flottör som ligger här i lite delar som jag ska plocka ihop. Men den bygger på samma grej, att det finns en luft eller ett flytelement, och så finns det en hävarm som i detta fallet är mycket betydligt mindre och som sedan täpper till mot en ventil här, och då kan man välja lite olika munstycken beroende på hur mycket vatten man vill att det ska komma. Så då kan man ställa en liten, ja, mindre eller större. Det beror ju på användningsområdet då. Och den här flottören, den är, vad kostar den? Den kostar mellan 200-300 kronor. Baljan kostade någonstans 140 kronor. Och sen ska jag ha lite rördelar och då en slangkoppling. Vi, som ni såg i den förra videon, så kör vi ju med mjuka slangar. De blå slangarna från Biltema faktiskt, för de har fungerat väldigt bra. Vi har provat många olika slangar. Men den blå slangen från Biltema med en kärna i har fungerat bra. Och eftersom vi har mobilt vatten så flyttar vi slangarna hela tiden. Så det är lite lättare än de mer styva PM-slangarna. På vissa ställen så har vi då ett nät, kan man säga, eller huvudledningar med PM-slangar ut som vi sedan kopplar in den här blåa mer trädgårdsslangen till då, ut till våra baljer. Och vi börjar så här. Det finns många väldigt fina lösningar med snabbkopplingar, med ventiler, och man kan gå upp i diameter på slangar och så. Men vi måste börja någonstans, och då har vi börjat med de här delarna för att få en rimlig kostnad. Men det är väl bara att sätta igång och se om man kan få ihop någonting av det här karet. Jag tänkte jag skulle börja med att skruva ihop de här delarna här. Den här vattenkopplingen, den har ju planpackningar inne i här som ska täta, medan de här rördelarna kräver lite mer omsorg. Så jag tänkte jag skulle börja med det. Fäste den här muffen här. Och för att göra det så tänker jag använda mig av lin och kitt. Så kommer det bli jättebra. För att få det att fästa där, så tar jag fram en rörtång här. Och så tar jag lite försiktigt och
gör några anvisningar här som linet liksom skär in i sedan. Klämmer vi ut lite skit här på. Så där. Se så den tar gängorna rätt här. Så där. Och så får vi väl göra samma sak på den här då. Ibland så kan man se att det är lite spår i de här, men det var det inte på dessa. Så därför klämmer jag till lite försiktigt så här på gängorna så att det ska bli några ränder som då linet tar i det. Vi har helt slutat att använda gängtejp, utan vi använder bara lin idag. Jag vet inte om ni har sett, vi har en film om vår panna. Den gjorde vi mycket av, eller vi gjorde hela installationen själv, även liksom VVS-installationen. Vi fick hjälp av firman som sålde pannan, som utbildade oss lite, så vi fick prova och pressa och hela alltet och just det här med att kitta lin och kitt och så. Vi var som lärlingar hos dem. Väldigt intressant att få lära sig olika hantverk. Så, sitter det bra. Och sen så hade vi då plankopplingen som kommer att täta mot den här. Den plankopplingen där inne. Gör vi så här. Så, nu får vi köra vidare och försöka få ihop den här flottören. Se om vi kan lyckas med detta. Hävarmen, nu har vi satt i, eller har jag satt i den? Det fanns ju olika munstycken med olika stort hål där då, hur mycket vatten den kan släppa igenom. Och den kan gärna släppa igenom en del. Sedan här så har vi den gummipackningen som sitter på hävarmen. Den gummipackningen här kommer att tryckas upp och göra så att det tätar här. Och för att få till det så måste vi ha en axel här igenom. I den här. Så där. Då får vi den hävarmen där. Så. Tycker den gick lite dåligt. Det är den pinnen där som tar emot så att det inte ska öppna sig hur mycket som helst. Och sedan så ska den här sitta här då. Skruvar vi fast den här. Sådär. Nu noterade jag ju här att jag hade glömt en grej. Den här. Ska jag också ha en packning här, en tätning. Gör vi ett nytt försök att sätta i axeln här. Så där. Då har vi den klar där. Hävarmen, vattnet kommer upp
och tätare. Nu ska denna igenom det här kvadratiska hålet här. Så där. Och det ska säkras med den här muttern. Våga inte dra för hårt när det är plast liksom. Så. Och sen så är det då tänkt att den här ska vara på här. Jag vet inte om man skulle lägga på lite. Varför inte lite lin och shit på den här också. Koncentrera mig lite. Så kanske. Och sedan så har vi de här fästena. Om vi kan få det att fungera. Tar vi den här lilla skruven. Och så monterar vi fast. Så att den hänger där sedan. Ska vi ha en till? Är det grader på den också? Det var inte alls lika farligt. Tar vi i den där också. Och så sätter vi det. Man kan ju välja nivå här. Men då sätter vi det så att det kommer så djupt ner i karet som möjligt. Bara för att då blir det mindre känsligt för hur rakt marken är där karet står. Då kan karet luta utan att det rinner över. För då stänger den här flottören av lite tidigare. Det var väl ett ganska långt spår. Se om det går med den här mejslen. Ser bra ut. Sådär. Som sagt, vi har kört den här flottören tidigare också. Det vi har märkt är ju att den är ju galvad. Men den har haft lite lätt att rosta. Men det ska ju inte vara någon fara ändå. Man kan inte vänta sig mer för 200 till... vad var det? Mellan 200 och 300 kronor som den här kostar. Flottören Autotank tror jag den kallas. Så... Och då kan man se här nu att den kommer ner där, det här flytelementet och så kommer den att tryckas upp och så trycker man in den där som vi tittar på innan den packningen mot utloppet där. Så täpper det igen och så har vi satt fast här för att kunna koppla in vattenslang. Då ska vi montera det på karet om vi kan det. Vad sa vi? Vi ville ha den i mitten så på något sätt. En fördel med det här karet jämfört med det andra karet som vi hade där borta, det är att här är ju karet utböjt i en utåtgående vinkel här. Så att här är ju som en, så om jag tar upp den, man ser här är ju en kant här. På det karet som vi har där uppe, som läcker över lite, där är den kanten inåt. Vilket betyder att när jag ska hälla ut vatten. Den ur karet så fastnar det i den som gör det jättesvårt att rengöra själva karet också. Och det är en anledning varför vi vill byta karen också för att kunna rengöra dem bättre. Tanken är nu då att sätta den där. Det följer med den här typen av, kan man kalla det för vingmutter. Som är, och sen är det gängat här i dessa. Men jag tänker mig att vi helt enkelt
borrar hål rakt igenom här. Då blir det ett väldigt skruvande här om man ska ha igenom hela den här. Att jag inte vill spänna fast den mot kanten, det beror på att själva byttan lutar lite. Kanten lutar utåt, vilket gör att flottören kommer att vrida sig lite. Och det gör att den här flottören löper inte lika fritt inne i det här huset, utan den kan liksom gå emot den ena kanten lite då. Så. Plus då att jag vill att det ska sitta bättre. Ska vi se om vi kan få in M8-mutter här också, så vi låser det riktigt snyggt. Vad säger ni? Ska vi ta ut den för en testkörning utomhus? Koppla in slangen och se om vi får ut något vatten. Ute i hagarna så har vi ju såna här blåa slangar. Och så har vi såna som stoppar såna kopplingar. Visserligen så stryper det liksom flödet ut. Men så länge vi har lite vatten så det pumpar på hela tiden så gör inte det så mycket. Speciellt inte när vi har lite större volym som lager. För då kan det liksom rinna till långsamt hela tiden. Nu ska vi se om det fungerar. Jag noterar att vi har en läcka här. Den här packningen har kommit snett. Det var inte alls bra. Nej, den får vi byta. Så där. Det här får anses vara ett lyckat projekt. Det var ju det här vi ville ha. Vi har komponenter som kostar under en 500 som vi har satt ihop till ett bra mobilt vattenkar. Lätt att rengöra med kanten som går utåt. Vi har en flottör som hamnar tillräckligt långt ner så att det inte är så beroende av att det är plant underlag. Det har vi inte här. Där vi bor uppe i våra skogsmarker med kuperat och stenar och grejer. Så då är det väldigt skönt att inte ha det så känsligt mot planmark. En billig flottör som är lätt att underhålla. Just nu så har vi trädgårdsslangar. Det är lätt att hantera. När vi ska flytta karet så kan vi koppla loss trädgårdsslangen, lägga i det och bära med oss allting i själva karet. Vi skulle kunna ha elstängslet över så att man kan komma åt och dricka från bägge sidor. Och det är ju så, med de här bra handtagen så är det lätt att dra det lite åt vardera håll ifall man behöver justera det. Man behöver inte tömma hela karet för att lätt kunna flytta det. Och då pumpar vi då med 12 volts off-grid-system. Och har du inte sett den videon så kan du titta på den här där vi berättar liksom hur vi tar vatten från en bäck eller från en sjö och pumpar upp till det här.
Och när den här flottören stänger av så stänger pumpen av automatiskt, även om det är 300 meter bort till pumpen. Perfekt. Och gillar du den här idén också, så gilla gärna videon och börja prenumerera på kanalen. Och så säga hej hej till nästa film.